var vi väl klara på matta nummer 3. Och har en sängare där som bär en återgå. Hon heter ingen annat än Lea Akar från Norrköpings brottarklubb. Vi fortsätter med matta 3 och med match 69. Malik Sandek ifrån Kolbotten i en rötgå möter Oliver Pada, Vasan, Voima, Veikon i en blå trikå. Matta 3, match 369, match 369. Och sen har de klarat på matta 1 också, då hade vi en blå segrare inne där. Och det heter så mycket som Johan Bredin från BK Velo. Morgon! Morgon! Vi kör på matta 1 då, 370, Ruben. Darmen bara! Råkevjefen möter Ramis Amayel Krippans BK i en blå trikå. Och matta 1 match 370. Match 370. Där ja. Fortsätt. Bra Maria, fortsätt. Ta av det benet! Ta av det benet! Det är bra! Gå direkt, Kami! Nu är det vaken! Ja, kom med! Gå ut sidan av dig bort! Ja! Kom igen nu, Maria! Fortsätt nu! Samma! Det är inte sidan till. Nu är du där. Du håller en axel i skottningen. Försök att göra den här. Ta upp. Om du inte vill slå axelvinget själv. Men det är säkrare att göra den. Du går runt på ryggen bara. Tänk på den. Nu är vi klara på matta nummer 2 och då har vi en rösegrarinna som heter Maria Kokondil från IK Stamarkadu. Vi går vidare på matta 2 och match 370.